Hej, Mikkelinho här. Jag vet att jag är lite tjatig, men jag har hållit på och pratat om det här att jag ska ta IFK Göteborg till Europadominans. Och sen har jag funderat lite grann på det här. För dig som är under 30 så kanske det låter helt absurt att ett svenskt lag ens skulle drömma om europeiska troféer. Men jag som är lite äldre än 30 kommer faktiskt ihåg när IFK Göteborg var så bra. Så att man ett år hade som uttalad halvrealistisk målsättning att ta sig till Champions League-final. Och det där, det vill jag ta mig tillbaka till. Men för att vi ska lyckas med det, ja, då gäller det att vi tar oss över dagens hinder, Panathinaikos. Förutsättningarna inför dagens match är glasklara. Vinner vi inte mot Panathinaikos så tar Europa-äventyret slut här, redan i andra kvalomgången till Europa Conference League. Det vore, kanske inte katastrofalt, men riktigt dåligt. Jag tycker att vi känns som ett starkare lag i år. Förra året tog vi oss till gruppspel. Och det faktumet att vi tog oss till gruppspel och presterade så bra som vi gjorde, det är det som har gjort att vi har kunnat lägga grunden i år. Vi fick in massa pengar som vi kunde spendera på ett par riktiga spetsvärvningar. Så nu gäller det att vi verkligen steppar upp. Dagens avsnitt blir lite annorlunda jämfört med tidigare. Det blir bara en match. Och vi kommer att titta på matchen lite annorlunda. Vi kommer att titta på matchen i lite mer detalj. Och jag kommer också att gå igenom hur jag förbereder mig inför en match. För att vi ska ge oss själva optimala förutsättningar att gå vidare så börjar vi med att titta hur det såg ut i den första matchen. Bortamatchen som vi förlorade med 1-0. Den matchen var ju rätt torftig om man tittar chansmässigt. Vi mäktade bara med 4 skott varav ett gick på mål. Väldigt få av våra spelare presterade väl. SDVS orkade upp till 7,0. Ett par spelare mellan 6,5 och 6,7. Och Aiesh och Arezzo som kanske var våra skarpaste offensiva vapen på förhand underpresterade ju ordentligt. Vilket ju självklart då märks i att vi inte lyckades producera någonting. Motståndarna lyckades ju inte med så mycket heller. Men ett individuellt försvarsmisstag gjorde att de fick in en kasse och därför sitter i förarsätet inför dagens match. Tittar vi på den datan som finns tillgänglig idag så ser vi om det här kan hjälpa oss på något sätt. Vi börjar med att titta på medelplaceringen på planen. Där har Panathinaikos och vi ganska lika uppställning. Jag tror kanske att vi tog ut varandra lite grann. Ser ni det? 3 spelare på centrala fältet mot 3 spelare på centrala fältet. Kantspelare mot ytterbackar, kantspelare mot ytterbackar, en ensam forward mot 2 försvarsspelare i respektive lag. Det kan ju vara en förklaring till att det såg lite torftigt ut. Tittar vi på skotten så har Panathinaikos ett par lite farligare lägen än vad vi har. De flesta av de här kom efter fasta situationer. Vi hade svårt att få till något riktigt tryck i deras box, det är uppenbart. 2 skott från halvdåliga lägen i straffområdet, 2 skott från strax utanför. Tittar vi på våra passningsvägar så hur ser det ut egentligen? Där har vi Simon Thern. Där har vi Oscar Wendt. Ligger hyfsat nära varandra, inte en helt ovanlig passningsväg. Här ute har vi Thomas Esteves. Och där är vi på samma Majesh. Där gick inte bollen lika ofta fram. Den oftare in centralt till Johannesson och sen ut igen till Majesh. Jag tycker att det här, Simon Olsson har vi där. Och Mattias Arezzo här. Det här är ju lite anmärkningsvärt. Om det här nu stämmer, vad gör han så långt ner i banan? Det där är någonting att fundera kring. Varför är han där? Jag skulle ju hellre vilja ha honom här framme som spetsen i våra anfallsspel. Det där kan vara en förklaring. Vi får titta lite grann på vad vi ger våran centrala ensamma forward för instruktioner och om det där är någonting som vi kan förändra. Jag har också tittat över våra viktiga passningar. Det säger inte så mycket. Någonstans inne i motståndarens straffområde har vi passat.
Och trycker vi på de lyckade passningarna så blir det ett sammelsurium. Vi har passat över hela planen, i princip förutom inne i motståndarnas straffområde, vilket också är en del av förklaringen. Har vi inga spelare i straffområdet är det dumt att försöka sätta in bollen. Spelet skiljer ju dock på passningar och inlägg. Här har vi ju ett gäng inlägg. Nummer 16, Oscar Wendt, slår mängder av inlägg. Han är också här ute och slår två inlägg. Och sen har vi ett par inlägg från Hossam Aiesh. Men alla de här är ju misslyckade. Tittar vi på de blockerade inläggen så ser de ungefär likadana ut. Vi kommer till hyggliga lägen, men det blir blockerat eller misslyckat. Och ett par inlägg är brutna. Och hur många var lyckade? Inte ett enda inlägg. Vi slår alltså 39 stycken inlägg, inte ett enda når fram. Här är ju också ett område där vi mycket väl skulle kunna prestera bättre. Försvarsmässigt vinner vi väldigt mycket tacklingar brett i plan, men centralt är det inte så mycket som händer. Vi har däremot ett par förlorade tacklingar centralt. Frågan är vad det här säger. Har det någonting att göra med våra centrala mittfältare, våran städgumma? När det gäller viktiga tacklingar har vi heller inga som är centralt i planen. Antingen beror det på att motståndarna har bollen väldigt mycket ute på kanterna. Antingen för att de vill det eller för att vi tvingar ut dem. Eller så är det helt enkelt för att vi är lite svaga centralt. Lägger vi till brytningar så sker de flesta ute på kanterna också. Endast ett fåtal är centralt. Sivert Mansverk bryter en gång centralt. Oscar Wendt bryter en gång halvcentralt och en gång till halvcentralt. Och vi har en Simon Olsson-brytning precis utanför straffområdet. Och när det gäller blockering är de också väldigt mycket här ute. Okej, det här är någonting att uppmärksamma. Möjligen att vi ska spela lite mer defensivt starka spelare på kanterna. Tittar vi på medelplaceringar med boll så ser det inte riktigt ut som på den där passningstavlan. Här har vi ju Mattias Arezzo längst fram. Vi saknar lite bredd i planen tycker jag. Och det kan också vara något att fundera kring. Men jag blir inte riktigt lika bekymrad som jag blev när jag såg honom ligga liksom som en fjärde central mittfältare. Så den bilden ljög möjligtvis lite grann. Frågan är om det finns någon nyckel här i hur vi bör agera. Panathinaikos låg ju också väldigt mycket centralt i sina medelpositioner utan boll. Så jag förstår att det blir tajt, att det blir tillknäppt. Tittar vi på Panathinaikos medelpositioner med boll så är ju de bredare än vad vi är. Det här stärker ju min känsla av att de är ett lag som vill få ut bollen på kanterna eller att vi tvingade dem. Men det vi kan konstatera är att väldigt mycket spel skedde ute på kanterna. Och jämför man då med våran medelposition med boll så ligger vi ganska fajt ändå. Så då förstår jag att det fanns mycket plats på kanterna. Kanske att vi ska prova att spela lite mer brett i vårat försvarsspel. Det är en tanke. Å ena sidan. Å andra sidan kom de inte till så mycket chanser. Men det kan vara något att fundera kring. Nu tittar vi på deras motståndarrapport då. Det här bör bli en jämn match mellan två jämnbra lag. Det är lite olycksbådande. Jag vill ju att det ska stå det här kommer vi att vinna med förbundna ögon. Panathinaikos spelar med stilen långa bollar. Jag vet inte om jag riktigt håller med om det. Jag tycker att de har varit lite bredare än så. Tittar vi på motståndarrapporten så är det här uppställningen de har tänkt sig ställa upp med. Väldigt likt våra. Även om de spelar med en bollmottagare som central forward och vi spelar lite mer med en spjutspets. De har en inverterad ytter till vänster precis som vi och en renodlad ytter till höger. Titta på de individuella spelarna då. Federico Macheda, den gamla Manchester United-talangen, tror man ska gå som bollmottagare. Han har inte gjort någon match i år, vilket får mig att misstänka att det kanske inte är han som spelar. Men om det är det så har vi att göra med en relativt komplett forward. Som vi får se upp lite grann. Men han är inte våldsamt snabb, men han är inte långsam heller. Hygglig på huvudet. Hygglig i avsluten. Också relativt bra med bollen. Kanske något att se upp med även om hans målproduktion inte får den att ramla av stolen. 35 mål på 82 matcher i Panathinaikos är väl klart godkänt. Tittar vi på laget i övrigt så känner inte jag igen så många namn. Men våran scout tycker att Bart Schenkeveld, Dimitris Korbelis och Yunus Sankare är tre stycken bra spelare. Titta på dem då.
Schenkenveld, 30-årig holländare. Ja, men här ser ju ut som en riktigt bra försvarsspelare. Spelade dessutom i första matchen emot oss, fick 6,80 i betyg. Och har väl inga direkta svagheter. Även om han kanske inte är någon Beckenbauer när han har bollen vid fötterna så är han klart godkänd både offensivt och defensivt. Härnäst tittar vi på Dimitris Kourbelis. Defensiv mittfältare, 26 landskamper för Grekland. Fint ledarskap som sticker ut, men är i övrigt relativt lik ett par av våra spelare. Bra defensivt, bra offensivt. Tvåvägsspelare, men har också de här intressanta spelarfärdigheterna. Försöker spela sig ur svåra situationer och driver upp bollen från försvaret. Så honom får vi ha lite koll på. Mycket spel kommer att gå igenom honom. Kanske till och med ska prova att punktmarkera honom för att se om vi kan plocka bort honom. Vidare har vi Yunus Sankare. Som ser ut så här. Wow, här är en bra spelare. 32 år gammal, men en väldigt bra spelare. Fin fysiskt, bra beslutsamhet. Fin med boll, fin utan boll. Tar sig in i motståndarens straffområde, skjuter med kraft, går djupt för att hämta boll. Han kan också vara ett spelalternativ för dem, hur mycket kan gå igenom. Så skulle vi markera Kourbelis är risken att man bara spelar på Sankare, som är väl den djupliggande spelfördelaren. Så frågan är om vi inte bara ska ställa upp som vi har tänkt. Jag tror det. Ytterligare styrkor är att de håller en hög nivå när det gäller finess. Och det går ju lite emot den här tanken att de skulle slå långa bollar. Jag tror att de gärna jobbar sig ut längs kanterna. Vad är de svaga på då? Ja, målvakten är varken bra på att greppa bollen eller på att rusa ut. Det kanske vi kan nyttja. Och de verkar också ha en hel del spelare som inte är beredda att ta jobbet. Nu kan vi gnugga på, få till lite chanser, så kanske deras målvakt kan göra ett misstag. Det verkar vara många av svagheterna verkar kretsa kring målvakterna. Så det gäller att få till lite fler chanser för oss, men också försöka stoppa deras kantspel. Hur gör vi det då? Vad kan vi göra för strukturella förändringar? Jo, om vi börjar titta på försvarsspelet så tänker jag att vi kan prova att gå lite bredare i vår defensiva bredd för att se hur det ser ut. Jag tycker också att vi kan kliva upp och ha ett lite mer intensivt pressspel med tätare markering för att ligga närmare dem för att se om vi kan tvinga dem till misstag. När det gäller vårt anfallsspel så vill vi ju komma in mer i deras straffområde. Möjligtvis att vi kan försöka arbeta in bollen i straffområdet. Se om det kan göra någon förändring för oss. Rent teoretiskt borde det kunna innebära att vi letar efter lite fler lägen att få bollen i straffområdet innan vi avslutar situationen. Det skulle mycket väl kunna fungera. Jag tror att det är de två förändringarna vi gör inför den här matchen för att se om vi kan få något positivt utfall av det. Laguttagningsmässigt blir det inga gigantiska förändringar, men jag tänkte ändå skulle förklara hur jag tänker. Anestis i mål, det är inga konstigheter. Vi har inte ens registrerat Piconelli för de här matcherna, så vi har inte så mycket att välja på. Backlinjen, vänt till vänster. Han är en stark defensiv spelare. Möjligtvis saknar han lite tempo. Det är egentligen det enda som gör mig orolig. Men jag tänker ändå att jag väljer att spela honom. Hoppas att hans positionsspel gör att han ofta står rätt. Jag tänker att vi ändå behöver ha med Yahya Kali på bänken om det är så att de har en vindsnabb ytter där. På andra kanten har vi Thomas Esteves som har presterat väl sedan han kom in. Han är en annan nivå av spelare än Yellow, tänker jag. Bra offensivt, fina dribblingar, hyggligt tempo, bra inlägg. Men också bra defensivt. Tacklingar 11, positionsspel 12, uthållighet 16. Borde fungera centralt. Mittfält, eller i backlinjen har vi Sonko Sundberg som ju är en stabil mittback. Och framförallt ska göra det som mittbackar är bra på, ta bort bollen. Och bredvid honom, Sivert Mansverk. Jag hoppas så mycket på honom. Jag tycker att han är stabil och jag tycker att han har alla de kvaliteter som vi behöver. Och sen spelande back. Bra defensivt. Bra i markeringarna, bra i tacklingarna, bra i huvudspelet. Men också stark offensivt. Speluppfattningen är bra, passningarna är bra. Rent teoretiskt borde det här fungera. Jag tycker att han har gjort bra ifrån sig i de matcher han har spelat, även om han inte varit magisk på något sätt.
Och sen kommer vi till den positionen där ni kanske lyfter mest på ögonbrynen. Jo, titta! Det är mördaren. Mördaren är tillbaks i den defensiva mittfältsrollen. Jag vet att han blev utvisad sist och det kanske var hans fel eller hans fel tillsammans med mitt fel att vi torskade mot Hammarby. Men jag vill ha en mördare centralt i den här matchen. Hans fina tacklingsförmåga, hans aggressivitet. Jag tänker att han ska kunna störa deras mittfältstrio till misstag. Det enda jag är lite osäker på är om han har farten och smidigheten att hänga med. Funkar inte det, ja, men då kan vi plocka in Alhassan Yusuf som vi har på bänken, eller Simon Olsson. Framför honom använder vi oss av Vebjörn Hoff. Stabil spelare, kanske en av våra bästa spelare så här långt i år. Spelarfärdigheterna, gå djupt för att hämta boll och styrtempot är väl bra för en box till box eller löpande mittfältare som man kallas här. Kan komma ner och hämta men sen avancera framåt. Och i den andra, lite mer offensivt viktade mittfältsrollen har vi Isak Bergman Johannesson. För han vill ta sig in i motståndarnas straffområde och han vill styra tempot och också försöka skjuta direkt. Vi måste ju försöka få till avslut på mål för att se om vi kan påverka grekernas målvakt. Framåt, inga konstigheter egentligen. Simon Thern är vårt bästa alternativ ute till vänster. Får se hur mycket vi kan få ut av honom. Tänker att det finns lite oförlöst potential där fortfarande. På andra kanten, Hossam Aiesh, ta dig runt, hitta in. För där inne har vi Matias Arezzo. Det borde ju kunna komma mål ifrån den här spelarens både fötter och panna, bara vi kommer till chanserna. Jag gillar spelarfärdigheten, försöker skjuta direkt, men då gäller det att han får bollen serverad också. Jag tror inte att det blir bättre än så här. Vi sätter igång matchen och så får vi göra ändringar om det behövs. Vi tittar på den här matchen i utförlig för att kunna plocka upp eventuella detaljer, men det gör också att varenda highlight inte naturligt behöver leda till en farlig målchans. Men det här var den första och jag tycker inte att det hände så jättemycket. Nu får vi se våra positioner här. Mansberg hittar Thern. Det här skulle kunna bli farligt. Jag väntar ute. Vill vi gärna hitta in där inne. Vi får till en hörna i alla fall. Thern skickar in. Där finns ingen. Sankare tar bort. Honom har vi blivit lite varnade för. Ny chans här. Arezzo, lite längre boll. Han är väldigt ensam. Hittar Aiesh där ute. Inte en spelare i offensivt straffområde. Nu är det två. Och vi försöker få in det, men det är väldigt mycket grönt där inne. Går det lite för långsamt kanske? Får fundera om vi ska prova att spela lite mer direkt och lite snabbare. Om vi inte kan få till chanser här. Första hyggliga chansen. Det blir ju halvfarligt åtminstone när Arezzo får bollen i offensivt straffområde. Ny chans möjligen. Aiesh snurrar runt. Nu har vi folken i straffområdet, men det har Panathinaikos också. Vi hittar in! Oh, Johannesson träffar stolpen. Vi har inte varit så dåliga än så länge och vi har kommit till hyggliga lägen. Jag ser ingen anledning att göra några ändringar än, utan vi gnuggar på. Tern! Oh, nu har vi greken i bryggan nu. Ja, vi får se. Hoppas vi kan utnyttja det här. Tern skickar in. Arezzo missar. Ett par halvhyggliga chanser så här långt. Men jag tror att vi måste sätta dit någon av de här. För vi kommer inte trycka på så här hela matchen. Det kommer vi aldrig klara. Utan när vi får lite momentum, då måste vi vara bättre. Måste vara lite mer kliniska. Vi fortsätter att kolla om det här lite mer tålmodiga sättet att bygga upp spelet är korrekt. Eller om vi behöver bli snabbare upp och snabbare in i straffområdet. Trodde det skulle bli straff där för ett ögonblick, men vi får en till hörna. Tern skickar in. Ta bort mansmärk, SDVS. Vi rullar runt fint. Skulle kunna vara lite bredare också. Här ute till vänster är det väldigt öppet tycker jag. Hittar ut SDVS nu då. Diaby, kanske inte han som ska avsluta de här lägena. Men en fin passning. Och vi bränner igen. Vi har kommit till flera fina lägen. Men vi har svårt att vara riktigt effektiva. Ska vi se då om det blir Göteborg eller Panathinaikos som får den här chansen. Vi är lite bredare i vårt försvarsspel. Tvingar in dem centralt. De jobbar ut på kanten igen. Vi tvingar in dem centralt. Var är mördaren? Vänt vinner bollen. Den går inte ens till mördaren. Nu då? Tern är väldigt ensam. Hoff hittar du till vänt. Nu har vi fyllt på med folk. Bra jobbat killar. Där är Diaby.
Avancerar, hittar Johannesson. Ut på kanten nu då. Ja, kanske inte behövs. Åh, vad trångt det var, mycket folk där inne. Hitta ut på kanten då. Hopp och tärn och vänt. Och vänt i mål! Jaha. Här sitter jag och klagar över att vi ska ut bollen på kanten. Vänt i mål. Jag tror att det var riktigt snyggt spelat. Titta på det här igen. Det är bara jag som är så fokuserad på att få ut bollen på kanten. Fin rörelse bland våra centrala spelare. Vi är fler än dem centralt. Det blir problem för dem. Och vänt är ju fri. Och skjuter. Jättesnyggt. Bra, 1-0. Nu fortsätter vi jobba. Inkast från Ester West till Johannesson. Nu då. Folk centralt. Nu har vi mycket folk där. Greken har svårt att få tag på centralt också. Aiesh ut på kanten. Straff? Nej, inte det. Inte den här gången heller. Men vi behåller bollen. Diaby. Han har inte bara varit en mördare. Han har varit lite småkreativ. Ny hörna för oss. Slagit någon fin passning och något fint skott. Tern skickar in. Men Panathinaikos tar bort. Jag är positivt överraskad av den här starten faktiskt. Eller överraskad och överraskad. Jag tyckte vi har varit så bra som jag hoppades. Jag har en positiv känsla i alla fall. Diaby driver framåt. Fint! Titta, ingen vågar gå på honom. Han är ju gigantisk. Aiesh. Ny hörna. Tern skickar in Arezzo rakt på Diodis. Sista chansen innan halvtid. Ester West Johannesson, snyggt väggspel. Johannesson kommer in, hittar Tern, vänt är fri igen. Oh, event nyckeln i den här matchen. Det känns som att de tappar bort honom när vi har så mycket folk centralt. Jag gillar att han fyller på sådär. Och då har våra centrala spelare, att vi överbelastar där, gjort att de har varit tvungna att plocka upp varsin spelare och då blir det ytor för honom. 1-0 i halvtid. Tittar man statistiskt så har ju vi kört över dem. 11 skott, 5 på mål. Mot ett skott, varav ett på mål för Panathinaikos. Jag tycker att vi har gjort många saker rätt. Jag gillar att vi har haft mycket folk centralt för att vi också har varit rörliga. Men det här läget just nu innebär att det skulle bli förlängning och kanske straffar. Skulle ju gärna avgöra det här innan det går så långt. Jag har identifierat ett orosmoment dock, och det är de här två spelarna som har gula kort. De har ju gjort bra ifrån sig, eller i alla fall Diaby 690 förtjänade sitt gula kort också. Verkar vara en spelare som inte riktigt följer de regler som domarna har satt upp. Vågar vi ha kvar dem? Jag tänker att jag inte vågar. Men då är frågan, Simon Olsson eller Alhassan Yusuf? Jag tänker att vi plockar in Simon Olsson istället för Diaby. Och vi plockar ut Sivert Mansverk och tar in August Erlingmark. Lite fegt, också lite farligt. Nu har vi bara ett byte kvar på hela halvleken, men jag är så fruktansvärt osugen på att få en utvisning i den här matchen också. Så dubbla byten i halvtid. Vi har ingen spelare som är vanad än så länge. Förhoppningsvis innebär det här inte för mycket för vårat spel, utan att vi kan fortsätta prestera. Tern håller nästan på att ta sig igenom direkt. Ny hörna. Vet inte vilken i ordningen. Men jag bär fortfarande på den här positiva känslan. Johannesson har bollen, försöker hitta in. De tar bort. Olsson får sin första bolltouch. Hittar Johannesson tillbaks till Olsson. Det här är ju ett mer kreativt alternativ än mördaren. Kanske hörs på namnet också. Panathinaikos lyfter in. Anestis tar bort. Panathinaikos behåller. Och så där får man inte göra. Tär. Tur att du inte var varnad och tur att du inte fick någon varning nu heller. Farlig frispark för Panathinaikos. Kort variant. Leder den till någonting då? Ja, inte direkt. Jag tror inte de är helt nöjda med utfallet av den där. Tvungen att sparka ner Arezzo och det blir gult kort. Nu har de ett par spelare som kanske hamnar i varningsnöd. Vi passar runt. Olsson har dragit på sig ett gult kort tidigt också, men tack för den. Hade lika gärna kunnat behålla mördaren på plan. Det var det jag ville undvika. Vad får vi där? Får vi hörna på den? Ja, det får vi. Tern skickar in nu då. Sankare tar bort. Tern får tillbaka, hittar Hoff. Johannesson, inte direkt, men utanför. Vi vinner bollen centralt. Den här planen har funkat. Bredda försvarsspelet, tvinga in dem centralt, vinn bollen. Bra. Och Aiesh
blockeras igen. Känns som hundrade hörnan. Men vi är inte livsfarliga på de här hörnorna direkt. Tern skickar in och de nickar bort igen. Och Johannesson sparkar ner en motståndare. Utan gult, det tackar vi för. Häst är väst till Johannesson och nu är det rött va? Det är rött domaren. Det måste vara rött. Det är rött! 32 minuter med en man mer. Nu pumpar vi på. Hoff har bollen. Nu kommer de få ännu svårare centralt, tänker jag. Ännu en hörna. Om vi överbelastar och de fick svårigheter förut, hur svårt blir det inte med en man mindre då? Vi får väl se om vi kan utnyttja det här. Aiesh, vi har spelare centralt, men Helder tar den. Tänk om han hade blivit utvisad också. Ny chans för oss. Arezzo hittar Tern som kanske inte ska ta skottet därifrån. Men oj vad uddlösa de är. Offensivt, de verkar spela någon typ av 4-1-3-1 uppställning nu. Tern skickar in, de tar bort. 24 minuter kvar och jag väljer att gå mer offensivt. Det här är vår match att vinna nu. Jag vill få slut på den här innan 90 minuter. Jag tycker att de inte har någonting offensivt. Titta hur de ser ut. Det är nog bara långa bollar upp mot deras bollmottagare. Och efter att jag tryckte på offensivt så har ingenting hänt. Men här nu då, vem driver upp? Finns jättemycket plats på kanterna för oss nu. Hoff har den. Johannesson. Arezzo. Vi pausar där. De envisas med sin tajta 4-1-3-1 uppställning. Jag tänker att vi går bredare nu. Vi trycker upp bollen längs kanterna. Gör vi någonting mer? Jag tänker att det här är de förändringarna vi gör för att se om vi kan störa dem, få till någonting, få till något farligt. Oskar Bendt är trött, Vebjörn Hoff är trött. Det krävs en förändring med 8,5 minut kvar. Frågan är vilken vi gör. Antingen är det Yusuf in istället för Hoff eller så är det Yellow in istället för, nej inte Yellow, Kalli in istället för Bendt. Och jag tänker att vi plockar in Kalli. Ska vi satsa på kantspel så är det bra om vi får in en fräsch vänsterback. Vi är igång igen, 8 minuter kvar. Kan de här taktiska förändringarna leda till någonting? Jag trodde det blev straff där, men det blev frispark för Panathinaikos. Bollen skickas upp. Vi vinner den direkt. Nu ställer vi om då. Esteves blir av med den. Kan det här bli ett kontringsläge för Panathinaikos? Vi är rätt samlade. De skickar långt precis som jag förutspådde. Tern får det. Aiesh blir av med den. Erling Mark Johannesson. Nu då Aiesh. Bränner den. Panathinaikos skickar långt. Kalli den nyinbytte vänder ner på Anestis. Tålamod, tålamod. När de blottar sig, då trycker vi på. Kalli avancerar längs kanten. Oj, vad snabb han var där. Nu då, hittar in. Men ingen blåvitt är med på den. Istället är det de gröna. Den svenska representanten Daniel Sundgren för de gröna. Men vi vinner igen nu då. Nu blir det en löpduell. Vem hinner först? Tern hinner först. Men kommer inte in med bollen. Ännu en hörna. Tern skickar in. Panathinaikos tar bort. Har vi sett den förut eller? Olsson. Sonko Sundberg. Johannesson. Nu då. Aiesh får bollen vid fötterna. Jobbar runt den. Kan vi fylla på? Nu är inte vänt på plan längre. Vårat skarpaste anfallsvapen. Men här kommer Kalli. Avancerar in. Johannesson får inte till skottet för det är så mycket folk där inne. Och de tar bort en långboll. Trångt, trångt, trångt i deras straffområde hela tiden nu. Aiesh avancerar. Och nu då? Hitta in. Nej, ännu ett blockerat inlägg. Tern skickar in. Och Panathinaikos tar bort. Ayoub, en mot 2-3-4. Thomas Esteves vinner snyggt. Nu ställer vi om. Ställ om med lite fart nu då. Aiesh slår sin gubbe. Hittar inte Tern som inte får till skottet. Ingen straff. Jag hoppades, men det såg ut att vara solklart på borden. 2 minuter kvar av övertiden och fortfarande 1-0. Vi är på väg mot en förlängning. Esteves till Kalli till Hoff. Lirar runt. Nu då. Lyfter in. För dålig nick av Aiesh. Oh. Mamma mia.
Ett sista läge. Sonko Sundberg till Olsson, ut till Esteves. Passa runt. Nu då. Nu, sätt in bollen nu då. Där! Ja, fick in bollen i alla fall, men de tog bort den. Olsson ut igen. Sätt in den igen då. Du är ju helt öppen där. Vänta inte in motståndaren. Åh, det är så dåligt. Panathinaikos försöker, men inget mer händer. 1-1 efter full tid. Det känns inte rättvist. Kolla på den här statistiken. 16 skott, 7 på mål. Panathinaikos 1 skott, 1 på mål. Vi går in i 30 minuters förlängning och vi ska göra en förändring till. Vi försöker att gå något rakare i vårt spel och vi försöker också få till inläggen lite tidigare för att se om vi kan få in om det är för många inlägg som fastnar. Se om det här kan göra att vi blir farligare i boxen. Förlängningen är igång. Panathinaikos börjar med bollen. Fortfarande 10 man såklart. Hur länge ska de orka? Orkar de hålla det här resultatet matchen ut så blir det ju straffar och får de in en boll, ja, då måste vi göra tre precis som jag sa förut, så att här är fortfarande långt ifrån avgjort. Vi har bollen ändå, Olsson centralt, kan du hitta på nu då? Hoff hittar Tern, läget fanns, vi hittar ut Kalli. Ja, frispark för Panathinaikos. Ny chans för oss Montro. Skicka in. Nej, han väntar in motståndaren ändå. Jag vet att det är ett problem med FN, men det stör mig så förbannat ändå. Har du tid på dig, skicka in bollen, vänta inte in motståndaren. Esteves, Ajesh, nu är Johannesson, öppen yta, skjuter, men bollen går utanför. Många trötta ben nu hos oss, men jag tror att det är detsamma hos Panathinaikos. Här får de sitt läge. Det var ju det där läget som hade kunnat bli någonting, men Anestis räddar och det var också offside. Nu är det tillbaks till oss. Det är vi som har taktpinnen. Tern nickar för dåligt. Inlägg. Tern på frispark. Landar hos Olsson. Nu då. Sätt in bollen. Straff. Straff, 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 straff. Mattias Arezzo. Låter vi honom ta den? Ja, det gör vi. Kom igen nu. Kom igen nu. Nej! Nej! Oh, får inte bättre lägen än så här. Skit i det nu. Trumma på. Det här är fortfarande vår match. Se till att vinna det här nu. Olsson slår sin gubbe. Ajesh då? Ska han slå ett inlägg på en motståndare? Nej, han blir av med den istället. Och tiden tickar på. Halvtid i förlängningen när som helst. 15 minuter plus lite tillägg kvar innan det här blir ett straffdrama. Och vi slår ett inlägg på en motståndare. Hörna. Och Panathinaikos tar bort den. Ja, hur kunde jag gissa det? Hoff sparkar ner en motståndare och drar på sig ett onödigt gult. Halvtid i förlängningen. Vi fortsätter trumma på. 2,40 XG mot 0,11. Kan vi inte se till att lyckas med det här nu? Kan vi inte det? Ska det vara så svårt? De har gått över till att täcka sin högerkant, våran vänsterkant. Då släpper vi vänsterkanten och försöker fokusera på att få ut bollen till höger. Vi väljer också att skicka fram Esteves. Pumpa på, pumpa på. Se om vi kan få till inlägg därifrån också. Andra förlängningshalvleken är igång och det är nu det ska avgöras. Vårat Europa-äventyr ska ta slut. Eller ska Europadrömmen fortsätta leva? Tern vrider sig i plågor. Är han borta nu? Är vi nere på 10 gubbar? Det verkar inte så. Han verkar kunna fortsätta. Väldigt dålig kondition, men han klarar ändå att fortsätta. Det är bra. Det var trist att vara nere på 10 mot 10. Sundgren sparkar ner Tern som nu är skadad. Taskmört. Tern blir skadad, men vi får ju göra ett byte nu. In kommer Agustin Alvarez. Han är inte en naturlig inverterad ytter, men jag tycker att han är bättre än vad Valgeirsson är där ute till vänster. Så får det bli. Vi får in friska, snabba, starka uruguayanska ben i alla fall. Kanske kan han röra till det lite grann de sista 7 minuterna. Inkast Alvarez får bollen på en gång. Lägger snyggt tillbaka till Kalli. Försöker hitta in, men där är Punguras. Ta bort den.
Nu rullar på natten här korsruntan, hittar in bakom oss. Ioannidis skjuter utanför, tack och lov för det. 4 minuter kvar. Alvarez lyfter in. Har vi någon där inne? Det är offside. Och nu är jag nervös. Den här positiva känslan jag hade är förbytt i nervositet. Är det där offside? Det verkar inte så. Men vi bränner det läget. Vi bränner det läget också. Det är inte sant. Klockan är på väg att rinna ut. Möjligtvis sista chansen. Hoff har bollen, hittar ut till Alvarez. Kan vi hitta på något nu? Han avancerar framåt. Vi har åtminstone ett par gubbar i straffområdet och det blir till en hörna. Alvarez skickar in. Panathinaikos tar bort. Tillbaks till Alvarez och ny hörna. Så svårt att tro att den ska leda till någonting baserat på alla andra hörnor vi har haft. Men sista chansen, de tar bort. Här kommer bli straffar. Och det känns onödigt. Och det känns framförallt väldigt spännande. Och nu är frågan hur vi gör med straffläggare. Arezzo har ju redan bränt en, men han är ju kanske objektivt vår bästa straffläggare. Kyla 12, straffa 13, visar inte så mycket känslor, men många som är lugna. Ska vi gå på de som är lugna kanske? Så här blir det till slut. 7 spelare har jag tagit ut att slå straffar och sen får vi väl slumpa fram eller singla slant eller hoppa bock eller hur vi gör för att ta ut den sista. Estevez tar första. Han är lugn, fin kyla, bra straffläggare. Agustin Alvarez tar nästa. Vebjörn Hoff. Sonko Sundberg som inte är en toppenstraffskytt men ändå känns lugn och fin och vad vill gärna slå. Simon Olsson tar sen. Mattias Arezzo får ta den sjätte. Och sen Isak Bergman Johannesson. Jag sparar honom lite av en gamble men vi behöver bra straffskyttar även om det här skulle gå förbi de 5 första. Jäklar i min lilla låda vad spännande det här är. Och nu är vi igång. Thomas Esteves, gör mig inte besviken. Jag gör mig inte besviken. Stenklar straff. Daniel Sundgren, hoppas att du missar av så vansinnigt många anledningar. Men det gör han inte. Han stänker dit den. Cool som en filbunke. Alvarez då? Svårt att läsa av honom innan straffläggningen. Hur cool som helst. Nu sitter vi i förarsätet igen. Kan vi få en liten miss från Panathinaikos så blir jag jätteglad. Det får vi! Och jag blir sådär glad. Jag har inte fått en stroke. Jag blir bara så glad. Nu då, Vebjörn Hoff. Lugn och fin Ann-Katrin. 3-1. En miss till och jag tror att jag kan få ner pulsen från tresiffrigt till tvåsiffrigt. Anestis. Du är en gud, en grekisk gud. Nu avgör vi det här. Vem är det som kliver fram och får äran att avgöra det här? Äran att ta oss vidare ännu någon gång. Sonko Sundberg, den på pappret sämsta straffskytten jag har tagit ut. Löser han det här? Eller kommer han bli mitt fel igen? Det var en kort stund jag fick vara lugn. Nu är det här spännande igen. Giannis Anestis, lös det här åt mig nu. Lös det här. Inte på det sättet. Okej, Simon Olsson. Tror inte du har varit i den här situationen förut, men jag har svårt att förklara med ord för dig hur viktigt det är att du sätter den här. Så viktigt, så rättvist, så stabilt, så snyggt. Det här satt vansinnigt mycket längre inne än vad jag hade hoppats på. Men vi tar segern, det är så vansinnigt viktigt. Vi är vidare i Europa, Europadrömmen lever. Vi kan få in mera pengar, vi kan vinna matcher, vi kan låta bli att få spelare utvisade. Nu måste jag lägga mig ner och vila för att försöka få ner min puls. Tack för att du har tittat, vi ses snart igen. Hej då.